precis. Vad händer? Ja, det blev konstigt med informationen. Vi hade rätt information framme vid programledarpulten, men vi fick fel information i örat, och då litar man alltid på örat ändå, det är så. Men vi åtgärdade det ganska snabbt. Jag hoppas ingen blev allt för ledsen. Ganska tungt för Lekid dock, som i 20 sekunder var vidare och sen visade sig nej. Ja, det är klart att det, alltså det värsta som kan hända i Melodifestivalen, titta på dig istället, jag är så van att titta i kameran, jag kommer direkt. Det värsta som kan hända i Melodifestivalen, har jag och Maria alltid sagt, att om det går fel i tävlingen, för tävlingen är liksom helig sådär. Och ja, det är taskigt för Lekid, men det är också en taskig tävling, alltså den är ju hård, den är stenhård. Så att, ja, det blev lite hårdare för Lekid. Hur tycker du annars gick då? Jag tyckte det flöt på och bra faktiskt. Vi har repeterat och få in det här programmet och känslan och sådär. Det kändes skönt. Både jag och Marie sa i låtarna så att vi kunde njuta av läget faktiskt. Vi får väl se vad ni skriver imorgon. Ja, första numret. Det blev lite ändringar. Det försvann lite och det var lite stul på genrepet också. Ja, men dels så hade vi tidsbrist redan i körschemat, så att, och det tog lite extra mycket tid. Och sen blev vi så otroligt slitna i det här andra numret när det blev jättelångt. Så att man står och svettas och är anfådd i 3 minuter. Så då valde vi att stryka det. Men det är möjligt att det kommer tillbaks. Tittarna har inte sett den. Nej, vad säger du om de som gick vidare? Var det någon överraskning eller hur? Det är klart att det var en väldigt swingfly, är väl en riktig, riktig skräll. Jag tror att Bert Karlsson kommer att ligga i fosterställning och gråta i natt. Han hade ju räknat kallt med Jenny Silver faktiskt. Så han är nog väldigt förvånad och undrar vad det var som hände. Men jag tror swingfly är bra, riktigt bra. Jag trodde inte att den typen av musik kanske slog så brett i svenska folkhemmet. Men uppenbarligen, vi har rytmen i blodet, svenskarna också faktiskt.